Ja, hörni. Jag vill ha mer backtrack på min sång. Mer backtrack på sången i refrängerna. Vill du ha det? Ja. Är du säker på det? Jag tycker det låter väldigt bra. Ja, men... Jag vill ha mer för att det kommer inte låta bra om jag spricker där. Men vi kan känna på det. Det är inte så mycket att känna. Det är imorgon det gäller. Johio är ju perfektionist och det har ju varit. Sen han kunde prata och meddela sig om saker så har han ju alltid varit väldigt... väldigt noga med detaljer. Det är inte mitt jobb. Vad sa du, Johan? Jag skiter om det är komplicerat, jag vill bara fixa det. För det gäller imorgon och spricker jag där så är det kört. Ta nu så det. Jag och pappa är ju väldigt lika på många sätt. Och det är ju dels på grund av gener då. Och att vi spenderar så himla mycket tid tillsammans. Så att det blir så att jag blir påverkad pappa på det sättet. Så vi har ju samma humor och han är väldigt cynisk och realistisk och det är jag också. Det är inte så ofta han bara är min pappa nu för tiden tyvärr. Men det måste ju vara så för att vi jobbar ju hela tiden. Vem bestämmer då? Vem bestämmer? Av er två. Av oss två. Vem har sista ordet av er två? Rent juridiskt så har jag det. Rent artistiskt så är det ju är det inte jag som har sista ordet. Nej. Vi får mycket far- och son-tid när vi åker långa bilresor. Kan man säga. Mm. Och långa flygresor. Ja, precis. Shit, vad bra flyg. Uff. Jag har ju varit, jag var i Thailand med, det är schysst alltså, där borta i Asien liksom. Jag kan ju lite, är det typ samma liksom, en ni hao? Kap kung ka, lärde mig. Säger man det? Ja, jag jobbar också. Något sånt där. Nej. Nej, men okej. Tack så hemskt mycket. Ja, tack, tack. Vi ses ikväll. Ja, det gör vi. Hej då. Tack så mycket. Och nu får jag höra låten. Varför får de musikvideoklippning? Varför får inte ni det? Han hade jättemycket backtrack i refrängen. Man hörde knappt honom. Nu när man väl har kört igång så är det ju väldigt viktigt att allting blir bra. När jag väl gör någonting så måste jag göra det fullt ut. Jag tänker inte göra någonting halvdant. Nu vill jag ju köra allting för att komma till final åtminstone. Jag kom hit för autografen. Ja, det gjorde jag också. Jag gjorde det. Jag tjänar typ av 6 stycken. Är du nervös? Ja, nej. Nej. Inte nervös på det sättet. Det är nog kanske jag som är mer nervös. Alla verkar vara mer nervösa än vad jag är. Ja, men vad fan. Alla frågar, är du nervös? Jag bara, nej. Det är inte bara att jag jobbar, men jag kommer ju vara pappa nervös också. Då kommer jag vara helt som ett vrak 5-8 imorgon. Det som är bra, det spelar ingen roll hur det går. Jämfört med att inte vara med så har du fått som fruktansvärd uppmärksamhet. På det sättet så behöver man inte vara så nervös. Det är ju tråkigt om man inte går vidare, men... Men ändå. Svenska Spels nya odds är David Lindgren 1,19, Johio 1,37. Svenska Spel tror ju på David Lindgren och Johio då till final. Vi är på jakt. Kom, följ med. Jag är på en saftig jakt på kött. Hej, hej David. Hur känns det nu här då? Det känns bra att stå hej med allting. Ja, jag förstår det. Det var ju lättare att fokusera på numret förra året. Ja, hur ja. Känner du då? Nej, jag tycker också att det är lite svårt att fokusera. Nej, nu försöker du intervjua mig här. Hey! Försök inte. Nej, förlåt, förlåt. Ja. Utmärkt kille, utmärkt intervju. Och nu tycker jag att vi är ett nytt bete. Ja. Ja, vi är här, jättebra. Hur känns det att vara reporter? Det var ditt svar. Hejsan. Hej, hej. Hejsan. Hon har fattat inte poängen. Nej, jag tror inte det. Inte riktigt vad hon gör där. Erik Gadd sitter där borta. Han heter rovdjur. Vi ser honom där i savannen. Du har aldrig rakat dig. Aldrig rakat det. Ja, runt omkring, men här har jag aldrig. Det är alltså samma skägg här som på 90-talet. Ja. Det är ju legendariskt. Hur känns det att ha klänning på sig? Ni har inte dakara, svedning och wakanna. Jo, men det känns bra. Men jag lever för att känna på riktigt. Kom till mitt rum ikväll. Ja, vad säger du, Danny? Jag instämmer med föregående talare. Ja, du kör den grejen. Hej! Kosa, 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 hej!
Men vi börjar... känns lite japanskt på något sätt. Ja, precis. Vi vill då tacka er tittare för att ni har kollat på Yohio TV. Känsla! Jag ska ställa mig på den. Måste man ta sig skorna? Ofta. Ja, men nu, du som... Vafan. Jag väger ju inte 50. Håll i den här. Jag väger inte 50. Va? Här, håll i den. Jag kan hjälpa dig. Jag vet hur man går ner snabbt. Ställ dig igen. Nej, men alltså det är bra att jag väger 50. Jaha, du vill inte gå ner? Nej, nej. Jag vill väga 50, för det ska jag göra. Jag vägde 47 förut. Vart tog pappa vägen? Jag måste göra glorious news. Om man jämför när jag var 17 så var nog mitt liv nog lite mer kanske sorglöst. Vid 16 års ålder var man i stora shower och prestera och spela in skivor och hela den här biten. Det är klart att det ibland kan vara pressande för honom. Och inte bara för att vara 16 eller 17 och bara egentligen skita i allt som de flesta 16-17-åringar gör. Uppmasserad och mjuk så sjunger jag mycket högre och bättre. Ja, du är väldigt spännande bak. Det var någon som spelade kaffe på mig. Nej. Så hela den här, var du full med kaffe över hela den här? Var det från David Lindgrens team eller var ja, det? Ja, exakt, exakt. Sabotage. Det är spännande va? Kommer Marcus ha torra eller vaka byxor till klockan åtta? Jag har ju lovat alla, jag vet ingenting. Om man går vidare direkt till final, då kommer jag på festen ikväll ha klänning, smink, lösögonfransar. Jag kommer rocka av med skägget, hela, ja, så mycket vi hinner göra på typ en halvtimme. Känsla! Ja, men jag blir så nervös nu. Det var nog när morsan började prata om det var så himla uppe hejsan. Åh, han ska vara med Liv. Så hon var ju så exalterad så det fanns inte. Då tror jag det började trilla ner att ja, men, min son ska faktiskt vara med i Melodifestivalen. Där trillade det ner tror jag som farsan. Min son ska stå där. Shit, han satte. Shit vad bra han sjöng. Shit vad bra det gick. Nu går det inte att göra någonting mer. För bättre så där går det inte att göra det. Åh, fan vad stolt jag är. Det gick jättebra. Fantastiskt. Ser bra ut. Den första ni har röstat rakt till finalen är... Melodi nummer ett, Skyline! Låten som går till final är Melodi nummer 6! Åh, så. Allt för pressen. Men det är en riktig kram. Ja. Mm. De vill inte säga något. Sitter i bussen, har nyss vunnit pokal. I festivalen som kallas Melodifestival. Snubbla ingenstans. Jag kan inte längre. We are the champions! Bring the action. When you have this in the club, you gotta turn the shit up.
all eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now, now rocking with Will I Am and Britney, bitch. Det roliga är att min son känner inte igen mig. Han sa hej gumman först. Imorgon, nu vet ju fan hela svenska folket vem du är. Ja. Här är det historiska ögonblicket där jag döper Theo Ingo. Ja. Tack.